چی داری؟ غیره خونه، خونمون کوچیک اما لونه عشق میمونه. رو در دیوار خونه می نویسم که بدونی تو برام عزیزترینی، تو میده آخرینی. من و تو از مال دنیا چی داری؟ غیره رویا. چه قشنگه شعرمون در، چه قشنگه فکر فردا. من و تو ای هموطن ما عاشقونه، باید اینجا بخونیم تنها و تنها، واسه ایران فردا، واسه ایران فردا. ایرانم که هست تو دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم آینده بایی ایرانم. ایرانم که هست تو دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم آینده بایی ایرانم. ساده بود چه دیریا، ایران ایرانم ایرانم، نشستم تو سینه ها، سینه من و شما، که دور بریزیم کینه ها، عاشقونه فریاد بزنیم ایران سرزمین ما. وطن وطن برای من، برای تو، واسه یکی شدن. شکست صد بار اما دل بسته به عشقت، هم وطن بسته این پاک وطن، عشق تو دل عشق من، عشق ما که هر کجا عصیب میخونیم یه صدا. ایران ایرانم ایرانم که از تو دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم آینده بایی ایرانم. ایران ایرانم ایرانم که از تو دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم آینده بایی ایرانم. ایران ایرانم ایرانم که هست و دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم پاینده بادی ایرانم. ایران ایرانم ایرانم که هست و دارم، این جانم جانم فدایت، میخوانم پاینده بادی. Hej och välkomna till persiska programmet i Integration TV, eller persiska redaktionen, med mig Mehdi Memarpouri. Idag ska vi se några bilder från Iran. Inte trevliga bilder. Det handlar om ett par, Daoush Fruher och Parvaneh Fruher. Han var 70 år. Hon var 60 år gammal. De var aktiva i politik ungefär 50 år. Han blev någon gång minister, arbetsminister, i början av revolutionen. Hon var
ansvarig för tidningar, partiet och så vidare. Han blev fängslad flera gånger under shahstiden och islamisk regimen. Hon blev också fängslad flera gånger i shahstid och i islamisk regim. De var gamla. Han 70 och hon 60, men de dödades med kniv för ett tag sedan, för några månader sedan i Iran. För att detta regimen tål inte personer som tror på frihet, som tror på ett land som skulle finnas demokrati. De dödades. Men deras begravning var också en historisk dag. För att liksom de som var modiga, folk som deltog i deras begravning var också modiga. Folk sa vad de ville. Trots att gång på gång personerna från polisen och alltså civilklädda polisen och sånt stoppade folk som skulle säga det som trodde angående frihet. Men folk var modiga, deltog i det här begravningen och visade vad de vill. Och vi ska se en del bilder från den här begravningen. Från begravningen av Dariush och Parvaneh Firouz här. Vi kommer att se deras barn när de talar. De talar persiska. Jag kommer att, ifall vi har tid efter det, kommer att översätta det. Men först ser vi det här inslaget som har tagit från 2 timmars långa filmer. Jag har tagit en del av den och vi kommer att se den. Jag hoppas att vi kan köra med inslag nummer 2 nu. För att det här är ungefär 4 månader sedan som var i Iran. Vi ser. داستان و آزین و آزی باشن و حالا که به در بزرگم میرن و خوشحالتر میشن و سرگرمتر از ما که کار جز تندرستیشون رو خواستن برمیدن. حالا Thank you.
گردکلر تجاوز ملت ایران زمین آماده ی قیامت آدم کشی جنایت گردکلر تجاوز ملت ایران زمین آماده ی قیامت آدم کشی جنایت گردکلر تجاوز ملت ایران زمین آماده ی Oh,
مجلس را با سخنان از درم به پایان بود. آقای خوب بود، یه چند دقیقه دیگه سر میکنه همه رو به هم میرسن. من نزدیک هوا را با خودتر گذاشتم و عرفت این مدبون و صدای یک ایران آباد را بهترین ایران آباد جاودانگی من در آن است که زندگیم را فدای ایران و سرزندگی را آن کنیم. پس من پس از من دیگران را میزنم när vi fick tekniska problem just. Det är inte lätt att köra live. Det ser man flera gånger när man har direktsändning. Och man får erfarenhet av det här. Men om vi talar om den där filmen som ni såg. Ni såg att flera gånger när folk skulle säga någonting stoppades av civilklädda, alltså poliser. Det är flera gånger som gjordes det här, men folk sa vad de tyckte. Att de vill ha frihet. Att det skulle stoppas som där mord. Som själva regimen erkände att det är en ministeri, alltså en organisation motsvarande till Säpo har gjort det här, deltagit det här. Men det är fortfarande oklar vilka personer direkt deltagit i det här och vem gav order. Det är viktigt. Vem gav order att döda Darius Furuhar och Parvaneh Furuhar? Att döda de andra författare, Pojande och andra. Vem gav order att alla som skulle säga någonting skulle stoppas? Och fortfarande händer samma sak i Iran. Och fortfarande dödas de som tycker och tror på frihet och vill att friheten någon gång synas i Iran. Okej, angående just på grund av det här tekniska fel blev förseningar i sändningen och jag övergår till här just hit. Jag avslutar nu min program. Jag tackar först Becker Hassan Becker som gav mig den här filmen från Iran. Det var han som hade den här. Han har samlat alla alltså dikter och artiklar som är angående Parvaneh och Darius Furuhar här i en tidskrift. Det heter Payam Iran. Det är på persiska för de iransktalande kan passa bra. Jag tackar Hassan Becker för att jag fick låna den här filmen. Och vi ses nästa vecka. I slutet av programmet ser vi en låt som är vår nationella sång. Och den är inte vald av regimen. Inte Shah och inte nu. Islamiska regimen, utan den är vald från folk. Och i och med Darius Furuhar och Parvaneh Furuhar trodde på ungdomar att de kommer att ersätta dem när de blir
دودار eller vi ser vår national song som tre ungdomar sjunger den. She don't have